Nya Socialdemokraternas kris nådde idag sin kulmen när Håkan Juholt tillkännagav att han avgår som partiledare. Det meddelade han ifrån sin hemstad Oskarshamn. Jag har gjort misstag som partiordförande. Hur stora dessa misstag är, det får framtida forskning utvärdera. Mot den här bakgrunden lämnar jag med omedelbar verkan uppdraget som ordförande för Socialdemokraterna. Jag vill inte stå i vägen för den nystart som både socialdemokratin och Sverige nu så innerligt väl behöver. Håkan Juholts tid som partiledare för Socialdemokraterna under 10 månader 2011-2012 var allt annat än smärtfri. Bilden man fick var ju gång på gång att Juholts avgång berodde på honom själv och hans tillkortakommanden. Men Daniel Suhonens bok Partiledaren som klev in i kylan avslöjar en helt annan bild. Och då säger vi välkommen och frågar ganska omedelbart. Vilken bild är det du har av den här tiden? Alltså när man läser den här boken så kommer det fram, och det är därför jag skrev den, en väldigt komplex bild av vad det var som hände. Bilden ut upplevde att Håkan Juholt var en klantskalle som aldrig borde varit där. Liksom nästan en Jeppe på berget som vaknar upp i en liten säng. Och som man då till slut spottar ut på något sätt på gatan och säger usch, över, det är över, han är borta. Och det som var grejen var att orsaken till att han hamnade där och orsaken till att det gick fel för honom, det finns ju kvar i socialdemokratin. Och jag vill att man löser de här problemen. Att man har en kultur där man kan prata med varandra innan man väljer någon om vad man vill. Där flera kandidater kanske kan säga jag vill så här och jag vill gå åt ett annat håll. Och så kan medlemmarna då, precis som i valet vi hade för en månad sedan, bestämma vart man vill. Det är det som är demokrati. Här väljer man i en skådeprocess en ledare som när han håller sitt installationstal så vet ingen i salongen vad han tycker. Det är ju väldigt märkligt. Men varför gör man det, menar du? Alltså, varför? Det är väl en partikultur. Och jag kom in på det ganska mycket, det är en tjock bok, på liksom hur det här har formats. Att man har varit en del av kalla kriget, att socialdemokratin till del är formad av att man var tvungen att liksom hålla en fyrbok mot kommunismen. Och sen försvann kommunismen som ett hot i världen. Andra hot finns det, men kommunismen försvann. Och då på något sätt, vissa har ju med sig om det tendensen att allt som är radikalt, allt som är rött, det ska bort. Och det där finns kvar i socialdemokratin. Liksom. Och det spelade också in, både innan Juholt och efter Juholt, så här, en kultur av att man är rädd för det som är radikalt. Och det behöver inte vara fel i sig, men det drabbade Juholt och det drabbade liksom politiken. Hur skulle du beskriva din relation till Juholt? Och för de som inte vet, Daniel, vad var din relation till Juholt? Alltså, grejen var ju den att jag var på SSUs tidning när han blev vald och jag blev hans talskrivare lite i hemlighet och jag hjälpte honom väldigt mycket när han inte fick hjälp av andra. Och min relation idag, det är en väldigt varm relation fast jag känner honom egentligen inte. För vi har liksom träffats några gånger, ganska många gånger med boken egentligen, mer än när vi jobbade ihop. Så jag var ju i hemlighet, jag var ju i kulissen för att jag ansågs för röd. Och sen då när, ja, om man liksom skulle likna det vid ett hov, kungen upptäcker att hans medarbetare håller på och försöker störta honom. Då börjar han ta hjälp av andra utifrån och jag var en av dem. Och sen så, eftersom jag är liksom inte är så rädd för att liksom sticka ut hakan och så, så var jag en av dem som slogs för honom dessutom då. Jag hjälpte honom och jag slogs mot dem som försökte fälla honom. Och sen då, när det här var över, då hade jag sett någonting som jag tyckte var väldigt viktigt att berätta. Men hittills har man ju inte kunnat läsa boken. Så att jag bygger ju det här på saker som jag har läst om boken i olika tidningar. Och då framkommer ju en bild av att socialdemokratin skulle vara en ganska elak organisation med liksom medarbetare och kamrater som hugger den i ryggen och så. Alltså jag tror inte att den här bilden av Socialdemokraterna, att det är värre egentligen än det är på en nyhetsrelation eller i näringslivet. Men det som är skillnaden är att här finns ju ett ideal att det ska vara en medlemsdemokrati och att de här människorna dessutom vill möta, ja, Socialdemokraterna vill ha 3 miljoner väljare som ska rösta på dem och då får de 50%. Och då blir det anmärkningsvärt om man beter sig som man gör i en bolagsstyrelse eller som man gör i familjelivet. Han får inte vara med, hon ska ut och hon får inget arv. Alltså lite den mekanismen. Jag tror inte egentligen att det är värre här någon annanstans. Men jag tycker inte att det här duger ändå. Jag tycker att det ska vara bättre i Socialdemokraterna.
och i partiväsendet än det är i en bolagsstyrelse. Mona Sahlin och Mikael Damberg är personer som, ja, ska vi säga, var delaktiga i det som hände i Juholt, menar du i din bok. De har inte velat kommentera, har jag läst mig till i andra medier. Hur känner du kring detta? Nej, men det är ju en tystnadskultur. Alltså, även de som pratar om öppenhet vill gärna ha dörren stängd. Och jag har väldigt mycket respekt för att väldigt många människor som blir vidtalade och så vill läsa den här boken. Och jag vill själv att det här med tidningarna skriver och så, det är en sak. Det är ju naturligtvis bra för en bok som ska sälja. Men jag vill ju att folk ska läsa de här 500 sidorna. Därför att de tillsammans ger en mycket mer komplex bild än att författaren säger så och ingen vill bemöta. Jag tror att de vill läsa. Sen kommer det bli en debatt som är lite annorlunda än det här förhandssnacket. Nu blir det spekulation och lite grann, det var kris och katastrof och knivhugg i ryggen. Det är en del av boken, men det är också en bild, en mycket allvarligare bild. Därför att det jag gör i min bok, det är att jag berättar ju sanningen om hur Mona störtades 95. Jag berättar om hur Stig Malm störtades 93. Jag berättar om hur Vanni Lund-Buvedin nästan fälldes då som LO-ledare. Och de här personerna, delar av dem, tar ju med sig sitt trauma. Man blir utsatt för ett drev, för en kampanj inifrån. Och sen är det ingen som förklarar. Man tar aldrig diskussionen vad som hände egentligen. Utan man sitter där och är, ja, blir lite grann traumatiserad. Och sen är det ganska vanligt att de som själva blir traumatiserade är där och stöter kniven i nästa. För att man liksom, jag drabbades av det här. Då ska den där jäveln, ska han komma här eller hon komma här? Och jag vill ju att det blir slut på det här. Att de här teknikerna där man använder media och stöter kniven i varandra, att det slutar. Och då tror jag att, liksom att när Mona Sahlin har läst den här boken, då tror jag att hon kommer ha en bättre bild av vad hon själv gjorde, vad hon själv blev utsatt för. För den här boken är ett försvar även av henne. Det här är ett försvar av alla de som har blivit och kommer bli utsatta för drev. Jag tror att väldigt många kommer bli förvånade över hur sammansatt den här bilden är. Jag försvarar inte Håkan Juholt liksom i någon sorts tom liksom hyllning, utan han hade vissa förmågor, han saknade andra. Och sammantaget så fick han inte en chans att regera. Men jag undrar en sak, bara så där utifrån, om man inte är medlem i partiet. Är du inte? Nej, men alltså, jag förstår inte, varför skulle man välja en ledare som ingen tror på för att sen sticka kniven i honom? Ja, men många trodde ju på honom. Och framförallt så är det ju politiska motsättningar som när han väljs då, eller när partiledare väljs, så är det ju olika grupperingar som vill olika saker. Och Håkan Juholt blev möjlig därför att människor efter valet 2010 när sossarna förlorade och fick mindre röster än innan arbetarna i det här landet fick rösträtt. Då fick liksom Mona Sahlin gå. Och då kände nog väldigt många att nu måste vi pröva något annat. Och de lanserade många radikala kandidater, Pagrotsky, Thomas Eneroth och sådär. Och till slut var det bara Juholt kvar. Och så blev det han. Och då hade man inte haft den här öppna processen, så ingen visste vad han tyckte. Och sen gillade väldigt många det. Men de som inte gillade det, det var de som skulle hjälpa honom. Varför kommer den nu, Daniel, och inte för kanske en och en halv månad sedan? Det är för att den här bilden kommer vara, eller den här boken, det är en smärtsam process. Det kommer bli en smärtsam process för Socialdemokraterna som jag tycker det här partiet behöver ta. Det är som att ta flaskan från en alkoholist. Man blir inte speciellt populär. Men när personen har tillfrisknat så kommer man vara med i högtidstalen. Och så tror jag att det är med det här. Det här är en smärtsam berättelse. Men det finns ju ingenting i den här berättelsen som handlar om att jag skulle vilja att det vore bättre om Reinfeldt satt kvar. Så är det. Tack så mycket. Okej, tack så mycket, Daniel. Tack. Partiledaren som klev in i kylan, som alltså är kanske den här helgens stora snackis, måste man väl ändå säga, va? Får man säga. Mm.